Skåda in i kanal 1:s glänsande julgranskula. Möt Kalle och Lassie. Hör Mikael och Vänke. Skratta med Eddie. Skratta åt Svante och Snobben. Se gamla stjärnor bli som nya. En puss. Och en stjärnsmäll från kanal 1 och Kalle. Och nu ska vi få vara med och dansa in julen i Folkkärna församlingsgård tillsammans med Bertil Dahlins tomteorkester, Björn Abrahamsson och Jula Bogille. Lekledare är Rune Halvarsson och programvärd Bengt Polo Johansson.